Jag ska bestämma vinkeln V. och Då har jag 90 grader här, 90 grader där och 90 grader där. Så jag har alltså 3 gånger 90 grader och så sen 20 grader till. 3 gånger 90 grader det är 270 grader plus 20. Det är 20 grader. Det är 290 grader.